city fell in a blue. Här kommer en lycka. Bara en liten hund är det som jag vill ha. Tänk om jag hade en, oj vad det vore bra. Inte så särskilt stor skulle den jicken vara. Och inte särskilt dyr, tänk om jag kunde ta. Och jag vill ta dig dit, där hundarna kan springa runt, runt. Hundar som oss. Han skulle vara så söt och väldigt mjuk och god. Fast när han kom med mig skulle väl ingen tro att han var bara min. Men om jag säger då, hej har ni sett min hund, då skulle de förstå. When I said I wanted to be your dog, I wasn't coming on to you. As much as I love you, but you may think my dog will always come through.